Godmorgon internet! Nu är det så här kul att göra en sak idag igen. Nu um, vet när, när mitt huvud bara går i, igång och jag bara ser en massa spännande möjligheter framför mig. Så här, google har, eh, eller rättare sagt har läckt ut att Google har släppt ut någonting som heter Corel. Um, det finns inget formellt eh, tillkännagivande än, men sajten finns på plats. Eh, ska vi se här, du hittar den på corel.withgoogle.com och Vad Corel är, det är en uppsättning produkter som är specialdesignade för att man ska kunna prototypa AI-hårdvara. Allting bygger runt en, en liten, liten TPU-chip, som det kallas, som Google har plockat fram, som heter Edge. Och Det är alltså stort som en, en lillfingernagel ungefär, själva det chipet. Eh, Och Det är helt specialdesignat som ett hårdvaro-AI-chip. Eh, det kan göra saker som din vanliga dator inte kan drömma om att göra utan att ens svettas eh, när det handlar om AI-inference. Eh, eh, jag ska återkomma till det. Men om man tittar på de här produkterna först så är det, det är dels ett, en, en single board computer, alltså, alltså på ett enda bräde, som ser ut ungefär som en Raspberry Pi, men som då innehåller det här Edge tpu eh, Det är en eh, en 5 megapixel-kamera som är då speciellt anpassad för att också användas för AI-sammanhang. Det handlar mycket om bildigenkänning och sådär. Och som jackar in i den här single board-datorn. Men det som jag nästan tycker är fräckast är att man har, man har en liten USB-sticka också. Alltså ungefär som en sån här liten sticka. Det här är just nu en av mina favoritstickor. Den är i, i rätt storlek. Det enda det här är, inte ett, ett lagringsmedia. Men det som är lite kul med den är att förutom då att den har vanlig ful, dum USB i ena änden så har den USB-C i andra änden. Eh, Sandisk gör de här. Så att det är alltså samma minne för usb och USB-C. Den här visade jag bara för att tala om vad en USB-sticka är, så det är inte detta det handlar om egentligen. Googles Corel USB-sticka, den har alltså samma kapaciteter som den här single board computern Det är alltså en liten AI-dator som du kan plugga in i vilket Linux-system som helst och helt plötsligt så har den då AI-kapacitet. Det här påminner mig om en gång i tiden när vi började fnula med video på våra datorer och de vanliga datorerna, det funkade liksom att göra på, på sin laptop, det funkade att göra lite ordbehandling och, och lite enklare grafisk design och sådär. Men när du skulle cruncha video så, så pallade den helt enkelt inte, det tog alldeles för lång tid. Och då fanns det USB-stickor med små grafikkort i. Finns nu också men det är inte alls lika aktuellt längre. Men då hade du ett litet grafikkort på en USB-sticka som du köttade in i datorn och sen var det den som komprimerade videon. Så att det var liksom en, en, en en USB-sticka med ett dedikerat syfte. och Det är samma sak här nu med AI. Och nu ska vi inte tro då att det här handlar om att du kan träna AI med den här lilla USB-stickan och så det krävs fortfarande massiv datakraft till det. Men när du väl har tränat ditt AI, till exempel på att känna igen katter eller att skapa ansikten som inte finns på, på ni vet “this person does not exist”. När du väl har skapat den modellen så kan du köra den på en sån här liten sticka. Då. Det är det som kallas för inference, AI inference. Och På den här lilla stickan så finns Tensorflow Lite. alltså det går och liksom... Om jag ska förklara det här så enkelt som det bara går eh, vid den här tiden på dagen så är det helt enkelt AI inbox oerhört enkelt för vem som helst i princip att ta hem det här och labba med det. Men framförallt så är ju det här ett steg i produktutvecklingscykeln. Att under tiden du prototypar din, din hårdvaruprodukt, så att du ska bygga en, en mikrovågsugn som, som, som har inbyggd AI och smartness i sig. Redan innan du liksom har designat den hårdvaran och du bara har en dator i din mikrovågsugn så kan du jacka in det här lilla chipet. och helt plötsligt så får då din mikrovågsugn AI-kapacitet också. Och sen när du ser hur det här funkar och du liksom är nöjd med din prototyp, då trycker du på knappen och så kör du in ai chipet in i din konstruktion istället för att skippa stickan. Varför är jag så exalterad för detta? Jo, för det handlar om tillgängliggörande. Den här jäkla stickan, den kostar 79 dollar. Den kostar alltså under 1000 spänn. Du får avancerad hårdvaru-AI-kapacitet för under en tusenlapp och kan jacka in i vilket prototypbygge som helst. Jag, liksom, jag bara ser framför mig hur det här kan leda till en enorm explosion nu av hårdvaruutveckling. Jag ska säga också att sådana här in chip har funnits tidigare. Nvidia till exempel hade det redan 2016. Men det är nu kapaciteten börjar bli så jäkla intressant så att, och allting hänger ihop med Tensorflow Lite och Googles bibliotek och, alltså, man pratar ju ofta om hur utveckling kommer till en viss punkt när vi sen ser en, en exponentiell utveckling, av sådana alltså här hockeysticken egentligen. Och det känns precis som att det är där vi är i AI nu, det är tusen blommor som blommar på det här området. Och eh, när det inte längre bara handlar om, om mjukvara utan det också börjar handla om tillgänglig hårdvara. Jäklar vad det kommer att explodera! For better, och kanske for worse. Vi får se till att göra gott av det här. Det här var en sak idag med mig Joakim Jardenberg. Kolla nu in Corral. Eh, Uh, nu ska vi säga sajten heter corell.withgoogle.com, där kan du gå in och kika på de här. Uh, det här kommer att bli en snackis, jag lovar. Det här var En sak idag med mig Joakim Jardenberg, det kommer en ny imorgon, uh, då är det måndag va?